är fredag och jag ska starta resan för tävlingshelg nummer 2. Och den här gången kommer det faktiskt bege sig till NPC. Och jag har aldrig varit på en NPC-tävling, för att SSN ska ställa ut där. Så jag kommer stå tillsammans med SSN på NPC-tävlingen. Så det ska bli jättespännande. Så jag står här och ska göra lite frukost. Men jag insåg att jag har satt ut på alla ägg och det är min standardfrukost. Jag äter typ exakt fortfarande som den videon, den kostvideon äter jag. Så att nu så vet jag inte, nu ska jag ha lite apelsin här. Ska jag göra lite med kyckling och någon frukost av det. Okej, jag måste bara säga, för att jag står i alla fall. Söndag släpps Reload Camo. Alltså det är deras bäst säljande sätt, verkligen. Jag tror alla vet vilket scrunchet det är med primetoppen. Och här ser ni att det är camo material istället. Den här toppen är legendarisk, verkligen. Så otroligt fin rygg. Reloads bästa den sett överlag alla tiders kommer i camo. Och jag är verkligen rädd för att när man gör camofärger så spinner man ju tyget väldigt mycket tjockare. Absolut, det är lite tjockare midjan, men det är något jag föredrar. Men annars, alltså de var verkligen jättesköna på. Jag var väldigt skeptisk innan, men jag blev faktiskt positivt överraskad. Så, och Daniel? Jättefina verkligen, de satt jättebra. Ja, jag fick jättemycket fina kommentarer när jag tog på de här. Att det var jätteroligt att det hände någonting i tyget. Så, de kom i 3 färger, i blå, i tail green och det här svarta. Så, om man är ett fan av Prime Scrunch, då kommer du älska det sen. Alltså jag är sån tidsoptimist. Jag ska bara hela tiden. Jag har spelat in Reload och jag har fixat och svarat på lite uppdateringar så att helgen blir lugn, för annars har jag väldigt mycket incheckningar på helgen. Nu så ska vi förbereda, för det är så skönt att ha lite matlådor med sig när man åker på såna här helger och inte behöva tänka på att hitta mat på en Ica och hela tiden. Det går alltid, det brukar gå jättesmidigt. Man brukar ha salladsbarer och allting. Men det är så skönt att bara kunna packa med sig lite matlådor. Och jag äter ju 4 matlådor på en dag. Så att ni ser ju, det blir inte jättemånga. Men då har man i alla fall någon extra. Och jag har bokat middag och sånt på hotellet. Så att det kommer ju vara mat där också. Häll i frysta grönsaker dagen jag ska åka i matlådorna. Så att de håller sig lite kalla i bilen. Ett paket riskakor, lite nötter. För jag älskar verkligen känna att jag är förberedd och har saker med mig. Så bra är det med det. Så jag har lite blandat med ris, potatis och kyckling i de här lådorna. Tjusigt! Bryta av och köra lite olika gym. Jag har nu anlänt till Jönköping, som verkligen säger, jag har nu anlänt till Jönköping. Jag står här med Hanna idag. Hanna, hur mår vi? Bra. Bra. Jag träffar dig. Ja! För att jag ska sova över hos denna snygga tjejen. Och sen så ska vi åka imorgon och kolla på NPC-tävlingar. Så jag har bara kört lite posering med en tjej här innan som ska köra Alströmer. Jätteroligt. Och så nu ska vi köta ett pass. Jag får sån feeling tillbaka för att vi var här. Alltså, här i den här salen, alltså då stod jag liksom bara några veckor ut från EM, för mina sista 4 veckor EM 2021 så pluggade jag ju och bodde i Jönköping, för då hade jag min praktik. Men då bodde tyvärr inte den här tjejen här ännu. Nej. Så flyttade hon dit precis när jag hade åkt därifrån. Ja. Bra. Vi sitter och kollar på tävlingen. Han har tagit upp tävlingen på sin mobil, för klockan har slagit 9. Så att tävlingen har börjat och vi är på roaden. Så att vi kommer inte se alla från start här idag. Men som tur har vi 2 dagar på att kolla in allting. Och som jag fattade typ, så är det mest svenska på lördagen. Och det är ju Pro Card Qualifier på söndagen. Så det är väl ju den
Alltså det är uppvärmning idag och så är det the real deal imorgon. The real deal imorgon. Så vi är på väg, så vi har kört förbi Linköping och allting och ja, har en liten stund kvar och sen så ska vi på NPC-tävling. Yay! Och jag tar fram min mat, nu ska jag också äta lite mat. Ser du, det här är det smarta med att packa med sig matlådor. Då får du ha med alltid mat med sig, vet man. Äta när du är hungrig. Ja. Yeah. Hanna, vi har 100 stolar att sitta på, men vi tar golvet. Ja. Okej, så här. Vi två är skål, Hanna. Vi är väldigt uppe i varv nu. För att, inte så, men den senaste tiden, det är mycket saker som inte gått rätt i ja, mitt och Daniels liv då. Inte vårt par tillsammans, men han skulle flyga till Dubai. Dubai blev översvämning. Vi körde för fort i Norge och fick parkeringsböter för ganska många tusenlappar. Och jag fick parkeringsböter igår. Och man kände så här, bara, ja, det samlas bara på. Och jag kände bara, det här, kan det vända bara någon gång? Och ja. Just nu vände det. Vi blev uppgraderade till finaste rummet. Vi fick uppgraderade till det penthouse suite. Så att vi kände bara så här. Tack så jättemycket till alla andra som kan vara med oss nu. Och vände det här. Så det var verkligen så roligt. Alltså jag blev överlycklig verkligen. Ja. Alltså deras finaste rum. Så vi ska göra en house tour. Och nu har vi liksom bokat middag. Ska dricka lite drinkar och bara. För det här är också en tjejhelg för mig och Hanna. Så självklart vi är liksom här och kollar på tävlingen. Och i SSNs monter och allt det. Men det är också lite tjejhäng bara för oss två att hänga lite. Så det kändes jättebra. Så vi ska ha middag och sen så ska vi spa. Det är så fint. Hej och välkomna till våran suite för dagen. Så här kommer man in. Och sen så lite tjusigt bara på höger sida här, lite snabbt så. Så har vi ett badrum. Jättefint kakel, jättefint gjort här inne. Så tjusigt är det. Sen då, så kommer vi ut här till vårt fina living room. Stort, fin soffa. Vi har en guldig kaffemaskin. Vi har en guldig bricka. En hel rosa soffgrupp med ett väldigt fint badkar här ute också. Matsalsgrupp här borta. En fantastisk säng. Superfina garderober verkligen också. Här Hanna, här ska vi ha på oss morgonrockarna sedan. Hur fina är inte de här galgerna? Jag gjorde ju mina naglar rosa också nu. För att matcha med shake. Alltså, det här är någonting jag vill ha. Så har vi ett badrum till så där. Alltså det här är jädra fint. Alltså wow. Jättefin dusch och allting. Alltså vi svängde upp här och bara, det är ett så fint hotell. Bara fy vad trevligt att komma hit, jättenice verkligen. Och så kommer vi in, det ser lite ut som Jaycees om man varit i Göteborg. Superfint verkligen. Så kommer vi in och bara, jättebra vibe, allting. Hon i kassan, eller kassan, men receptionen. Så trevligt mot oss verkligen, alltså supertrevligt. Och bara, tjejer, vi kommer uppgradera i ett rum också. Och så får vi det finaste. Alltså snälla någon. Det här är så sjukt. Ja, alltså... Tack. Hanna, skål. Nu ska vi byta om och gå på middag. Det är dag två, Hanna. Hur har dag ett varit här idag? Eller här igår? Idag? Nej, den var jättebra.
det är väldigt skönt. Lyxigt rum, lyxigt spa, bra middag. Hur tyckte du tävlingen var? Den var bra. Det var hög nivå, speciellt på boysen. Ja. Skulle jag säga. Helt sjukt med muskler. Så killarnas klasser, jättehög nivå och jättemånga startande. Bikini var också jättebra. Men det var nog bättre nivå förra gången, tror jag. Ja. Så det ska bli spännande att se idag. För idag är det om proffskortet. För har du varit på 2 eller 3 precis tre. Innan? Tre. Så detta är tredje gången. Detta är tredje. Oh. Ja, detta är tredje precis. Så det ska bli kul att se nivån idag när det gäller proffskortet. För då kommer det ju mer internationellt. Bikini är jag taggad för att se också om det finns alltså, lite mer muskler. Ja. Och se hela den delen. Mm. Och bara alla grenarna generellt. Så nu så ska vi gå och kika in frukostbuffén. Champion, bikini champion from Estonia. Oh my god. But that's something. Your shape now started like eating and everything. Shoulders, quads and ass and everything is like really starting to like pop. It was super, super nice. Thank you. Yes. Thank you. For the code switching. Been hitting my soul, been on the ropes. I'm ready to grow, so get to know me. Keep your head up, I want you to grow with me. See this gold on me, want you to glow with me. Yeah, alright, okay. We get it. No contest. Wait. See this gold on me, serve, want nigga. You to glow with me. The world been dying, days is number, check the climate. I'm sick of it, the harebrained scheme to get the riches quick. I played a long game with serene scene and a whip this quick. From the back room to the hearts, I'm in the thick of it. I grind too hard for y'all not to see me a star, but I'm raising a bar like they really pay me to talk. My life been in shambles, but I got handles. I'm finishing at the rim. I remind you. Det var otroligt roligt att se så mycket folk på tävlingen. De hade gästposörer. Huvuddomaren här var från USA, som hade även atleter från hela världen som tävlade och som gästposörer, så det var väldigt coolt. Här har vi wellness, så det här är på söndagen dag 2, här man kan vinna sitt proffskort. Så här har vi Emily, en svensk tjej. Otroligt fin fysik. Så det här är de som är lite större än bikini. Så det här är wellness overallen, vem som då vinner sitt pro card. Och om man vinner ett pro card så får man tävla i proffsligan. Och om man vinner en tävling i proffsligan, då får man gå eller åka på Olympia och tävla på Olympia. Och jag fick även äran att dela ut priser för bikinitjejerna. Så det var verkligen superroligt att få göra det även den här ligan. Jag var lite nervös bara. Men ja, man har gjort det några gånger, så det var jätteroligt verkligen att få gratulera alla atleter från hela världen verkligen. Från Schweiz, från Polen, från Spanien, från överallt, så det var jätteroligt. Och det roligaste av allt, att det var en svensk tjej, Evelina, som vann sitt pro card. Jag delade ut hennes första pris på Lucia-vokalen och fick ge henne proffstiteln i NPC nu. Så det var alltså, ja, jag vet inte, jag blev så otroligt glad. En fantastiskt fin fysik, så hon var så välförtjänt av det. Så jag hoppas att ni har njutit av vloggen. Ha det fantastiskt, så ses vi snart igen.